Ja, då är vi här på dykmässan 2017 och vi har tagit oss till Poseidons monter. Har ni någonting nytt, roligt att titta på i år? Nej, jo. Hej, Rickard Schwartling heter jag. Jag tänkte att vi skulle titta lite på vårt nya system med M28 dykdatorn kopplat till en solid state syrgassensor som vi precis har börjat sälja datorn, och sensorn börjar vi sälja om en månad ungefär. Systemet för att det ska fungera då består av datorn M28, någonting som vi kallar för en C-pod som är en hållare egentligen av sensorn med ett digitalt interface i, och själva syrgassensorn då. Syrgassensorn har ungefär samma formfaktor som de galvaniska sensorerna som finns på marknaden idag. Den är dock helt digital, helt elektronisk. Fördelarna som de ger är att den här behöver inte kalibreras, den är fabrikskalibrerad i tillverkningen och den ger alltid 100% korrekta värden under hela sin livslängd. Och livslängden är i princip dykarens livslängd. 30-40 år, vi vet inte riktigt, men lång tid jämfört med de galvaniska sensorerna som håller allt mellan 2 veckor och 1,5 år i bästa fall. Men den här produkten är ni ganska unika med, eller hur? Ja, det finns ingen annan fungerande solid state syrgassensor på marknaden idag som vi känner till. Vi har ett enormt intresse från dykvärlden och även utanför dykvärlden. Det finns ju syrgassensorer, sitter ju på massa olika ställen runt om världen. Kan du gå in lite mer på hur den fungerar? Vad är skillnaden mot en galvanisk cell? En galvanisk cell är ju i princip ett batteri, så att så fort man börjar tillverka det så börjar den att dö. Den levererar ju utström då i millivolt på baksidan. Och man läser ju av de här millivolten, det motsvarar ju ett partiellt syrgastryck då i gasen som passerar framför cellen. Det här fungerar helt annorlunda. Vi har om vi tittar på den ytan som ligger mot där gasen passerar, så har vi först ett hydrofobiskt membran. Och bakom det så ligger då vårt magiska lager som då ändrar sin ljusreflekterande egenskap beroende på partialtrycket av syrgas i gasen som passerar på framsidan. Så vi skjuter helt enkelt upp en laserstråle och den reflekteras ner på en sensor olika mycket beroende på vad partialtrycket utav syrgas är då på gasen utanför. Det här gör att den är helt okänslig för fukt dessutom. Det har ju funnits andra solid state sensorer som man har gjort försök med tidigare, man har haft problem med just att det är fuktigt och varmt i loopen eller i gasen som passerar då. Men här så skickar vi inte laserstrålen genom gasen, så att det spelar ingen roll. Vi kan fylla den här helt med vatten. Då kommer den bara läsa PO2 i vattnet. Och så fort man börjar hälla av vatten och det blir en liten yta som är fri, börjar den läsa partialtrycket i gasen utanför då. Men den är inte alls fuktkänslig på samma sätt? Nej, inte alls. Vi har testat sensorn i ungefär 2 år nu. Vi har inte haft ett enda felvärde. På hela den tiden. Kan man sätta in den original i en Poseidon eller är det alltid en extra modul man sätter i? Nej, i dagsläget så måste man ha hela systemet då, som bestod, som jag sa, av den här C-podden, sensorn och datorn. Det är en helt elektronisk produkt, den levererar ut en krypterad, felkorrigerad signal då, som går ner till det lilla kretskortet här i. Där det då översätts till våran variant utav CAN-system som går i kabel till datorn som ger värdena på skärmen då. Vi kan ju titta här sen, så kan vi prova att blåsa till exempel på cellen och se hur snabbt den reagerar. Den reagerar oerhört mycket snabbare än vad en galvanisk sensor gör på förändringar i partialtrycket då. Hur ser det ut med möjlighet att senare kanske sätta den i andra maskiner? Det kan du faktiskt göra redan så fort vi börjar leverera den i nästa månad då. Här har vi ju då, som sagt, C-podden är ju så här och vad som sen sitter här är egentligen bara rörmokeri. Här har vi en adapter som fungerar på en JJ, vi har även på en AP-unit här borta, så att egentligen behöver man bara den här rörkopplingen då som passar till den rebriden man har. Då har man möjlighet naturligtvis att läsa gasen direkt i den loopen man kopplar på. Dock kan den ju inte reglera gasinjektionen i de här rebriderna, utan det får man göra manuellt i det läget att man har en situation där man vill förlita sig på solid state sensorn då. Mm.
Ett av våra mål är ju att andra hybridtillverkare kommer att integrera lösningen i sina maskiner så småningom. Men det är ju en ganska lång process. De måste ju omcertifieras för CE-certifikaten och naturligtvis blir ju integreringsprojekt då när vi ska lära oss att öppna deras solenoider. Mm. Vår egen Seven då får även den här lösningen som det är nu. Någon gång under hösten, vintern, så kommer vi att modifiera e-modulen på dem så att man kan välja om man vill ha solid state eller galvaniska sensorer som sitter i. Så man kommer kunna ha flera såna här sensorer i den maskinen, eller blir det en? Vi har ju en tvåsensorlösning i våra maskiner som vi har haft hela tiden då. Man kommer kunna sätta två solid state eller två galvaniska precis som man vill, eller en av varje. Det finns ju en säkerhetsaspekt i att ha två helt olika system. Så att jag tror att om man tänker sig att man ska dyka djupt så kommer man ha en galvanisk sensor, en solid state sensor som sitter i e-modulen, och sen kommer man ha en tredje sensor som är solid state till ett redundant datorsystem. Mm. Som det här är? Ja, precis där som sitter utöver på loopen. Ja. Mm. Ja, jätteintressant. Tack så hemskt mycket för att vi fick titta. Tack.